Det här är historien om Kurt och Nisse och Alve. Alve har en båt som Kurt gärna vill köpa. För att få ihop pengar till båten ordnar Kurt kurser för Nisse. Men så fort Kurt tjänat ihop till båten höjer Alve priset. Alve är nämligen en skurk. Därför måste Kurt ge fler och fler och fler kurser. Kurser som kanske inte alltid är så lyckade. På kurs med Kurt. Del 4. Nå, Kurt. Har du fått ihop pengarna nu då? Nej. Fattas fortfarande ett par hundra. Jaha. Vad gör du här då? Nej, jag tänkte bara titta om båten låg kvar. Och så kom jag att tänka på en annan sak. Jo, jag tänkte så här att... Ja, det kan vara inte så lätt att sälja såna här konstiga rund som den är och allting, va? Oj, oj, oj. Jag har massor med köpare. Jag behöver bara välja den som ger mig mest betalt för den. Och ja, sen så kom jag att tänka på en annan sak också. Att... Det verkar som du tycker så illa om mig. Nej då, jag är bara affärsman. Här, ta en cigarr. Mm. Tack. Ja. Vet du som du bjuder så, tack så mycket. Ja. Fast man ser ju när det kommer en riktig båtkund. Alltså, hur ser man det då? På stilen. Stilen? En riktig båtkund, han hattar inte med 100 lappar som du gör. Utan han har pengar. Ja, och så kan han röka cigarr. Ja, jag kommer nog aldrig att få den här båten. Nej, det tror inte jag heller. Gå nu hem till dina modellflygplan eller frimärken eller vad det nu kan vara. Det passar nog dig bättre. Du, Alve. Du, man skulle inte kunna tänka sig att du gör ett litet, undantag. Alve gör inga undantag. Hur skulle Alve annars kunna bli rik? Nej, nu har jag inte tid att tjafsa med dig längre. Fel stil. Jag har nog fel stil. Så dålig stil. Tösäckar. Den här båten kommer aldrig att bli med en. Det är en sak som är säker. Fler kurser vågar jag inte ge. Finns det någon som är så misslyckad som jag? Först tvättar man bort en kostym. Och sen ger man matlagningskurs i oätbar mat som dessutom exploderar. Jag är en riktig lurendreja. Det är vad jag är. Vem är det som kommer där borta? Ja, men det är ju Nisse. Han måste ju vara jättearg på mig. Hej, din gamla lurendrejare. Alltså, du...
Du är också här bakom trädet, ja. Ja, ja, jag fick syn på dig, Sjö. Hörru, du, har du inga flera kurser på gång, va? Ja, jag känner mig riktigt kurssugen, måste jag säga. Nej, det vet jag. Jag har slutat med kurser. Varför det? Nej, jag tyckte inte att jag var något bra på kurser, liksom. Så du tänker inte ge några mer kurser då? Och jag som tyckte det var så trevligt. Asså, så tyckte du det? Ja, och sen hade du ett sånt bra sätt att lära ut saker på. Man blev så glad. Ja, kanske det. Fast det blev ju så fel hela tiden bara. Ja, lite fel blev det ju. Men det är misstagen man lär sig saker. Ja, så du inte arg på mig då? Inte ett dugg. Men jag längtar efter dina kurser. Ja, jag har inte så många vänner och sådär. Så när du kom med dina kurser så... Jag blev så glad. Stil! Skräms inte så. Nej, vad sa du? Jo, jag sa... Jag menar, det måste bero på stilen att du inte har några vänner. Jag menar, du vet säkert inte hur man skaffar sig vänner. Nej, det är jag inte så bra på. Men kan inte du ge en kurs i det då? Ja, det... Jag menar, jag har faktiskt en kurs i... som just heter då... stil och charm. Ja. Och hur man skaffar sig vänner för livet. Ja, men det låter ju jättebra. Ja. Ska vi gå hem till dig då? Ja, jag tänkte vi kanske kunde vara hemma hos dig den här gången. Ja, nej. Ja, alltså den stil och framgång. Ja, är du klar nu med anteckningsblocket så kan vi börja. Ja, jag är klar. Oh. Ja, att skaffa sig vänner. Att skapa kontakter. Detta är något som många lärde män och kvinnor över hela världen har funderat över. Från stenåldern och framåt har de lärde rivit sina skägg, slitit sitt hår för att komma på lösningar. Lösningar? Som varit mer eller mindre misslyckade. Ja, det vill jag inte skryta, men jag vill nog påstå att min metod är den som ger det bästa resultatet. Hinner du med att anteckna? Ja då, charm och stil. Ja, jag tänker alltså börja med det sistnämnda, nämligen charm. Jag ska nu ge ett exempel på detta. Hej, hej, du fula gubbe! Men Kurt... Tyst! Hej, hej, du fula gubbe! Kurt, vad gör du? Detta var alltså ett exempel på hur man skapar kontakt. Som kan lyckas, men som allt som oftast tyvärr misslyckas. En annan och bättre och nästan vattentät metod, det är att le så här. Gör det, le. Ja, bredare. Ja. Inte anteckna nu, utan le. Men jag känner mig så dum. Ja, man gör det i början, men man måste träna lite, va? Vad säger du? Ja,
Ja, men det är jättebra, hör du. Men alltså, om du nu tränar varje dag så ska du säga att Len så småningom kommer att sitta som fastklistrat, förstår du? Ja. Nästa övning heter, håll kvar leendet och säg, tjena, hej på dig du, vackert väder idag. Tjena, hej på dig du, hemskt är det vackert väder idag. Ja, det är bra, jättebra, du är jättebegåvad elev ju. Tack ska du ha, Kurt. Ja. Men tänk om det regnar då? Det är inga problem, då säger man bara, tjena, hej på dig du, hemskt vad det inte är särskilt vackert väder idag. Hej på dig du, tjena du, hemskt är det inte vackert väder idag. Hej på dig du, oj vad det stormar och haglar idag. Hej på dig du, det var konstigt att du både sol och regnbågar. Hej på dig du. Nu kommer vi in på kapitlet damer. Ja, det är hemskt svårt. Ja, hur tar man kontakt med damer? Ja, men en del damer så kan man använda den här tjena, hej på dig du, metoden. Tjena, hej på dig du. Men alltså andra, ja det finns väldigt många som om man kommer med sånt brett leende så här mot dem så ja, så tror de genast att man ska kasta sig över dem och börja pussas på dem, förstår du? Usch ja, och så blir de arga och det. Ja, så du har varit med om det också. Nej, jag har hört det på radion. Ja, alltså man måste alltså vara lite försiktig i sin kontakt med damer. Man måste liksom först ta reda på om de vill bli pussade på, förstår du? Alltså de flesta flickor, alltså de vill bli pussade på. Det är en sak som är fullständigt klar. Men det måste ju bero på också vem det är som pussar dem på. Nej, nu är jag dam. Och så är du här och så ska du komma och sätta dig här på bänken. Ska du vara dam? Ja, jag ska vara dam. Säg något. Jag ska säga. Säg något ändå. Jag tror inte jag klarar den här kursen, Kurt. Det är klart du klarar den. Det är bara vissa hinder som du måste övervinna, förstår du? Ja, alltså, nu byter vi roller istället. Jag är herre, du är dam. Okej? Okay? Ursäkta mig, damen. Skulle jag kunna sitta här? Varsågod. Tack. Ja, vet ni vad som hände mig i morse? Nej. Och ni förstår, jag vaknade, jag gick upp och så kände jag plötsligen hur det klack till inom mig. Och så kände jag hur det liksom från magen och ända upp mot huvudet började bubbla. Av glädje. Men det var väl intressant? Ja, var det inte? Ja, och så kommer jag genom parken. Och vad får jag se? Jo, jag får se er. Och då tänker jag. Åh, vilken vacker kvinna. Kurt. Lycklige Kurt heter jag. Nisse. Isse kan det väl inte heta, du är ju dam ju. Du får heta Linnea. Ja, vi tar om det från det. Kurt heter jag. Lycklige Kurt. Linnea. Oh, vilket vackert namn. Oh, Linnea. Bara för att jag är så lycklig. Och ni är så vackra. Får jag ge er en liten puss? Hur ska jag svara på det då? Säg ja. Ja. Se, det är så lätt det är. Va? Kommer du ihåg alltihopa? Ja då.
Det var så vackert. Precis som en dikt. Ja, då övergår vi till stil. Så. Sätt dig nu upp här, ska vi se. Jaha, du. Jaha, du, ditt utseende, det är ju inget vidare, måste jag säga. Jag har alltid sett ut så här. Ja, det kanske passar för en 20 år sedan att se ut så där, men alltså, nu måste det till moderna grepp, förstår du. Först och främst, alltså, frisyren här måste göras någonting åt, alltså. Så, näsan. Gud, ja, men den går ju alldeles för mycket uppåt. Måste vi göra någonting åt, förstår du? Min näsa? Vad tänker du göra med min näsa? Ja, hör du, vi skulle ju kunna åka upp till sjukhuset och få den opererad. Men det är ju klart, det är ju hemskt dyrt. Så därför så brukar jag föreslå en annan metod på de här kurserna. Vänta lite, ska du få se här. Den där, så. Så. Jo, jag brukar liksom ha ett snöre, va? Så man kan ha så här och hålla in näsan så, va? Så här. Kan man liksom hålla in det så blir det. Men blir det inte hemskt fult med det där snöret då? Ja, där kan man ju liksom då välja att ha en snygg näsa eller ett fult snöre. Eller alltså då ha en ful näsa och inget fult snöre. Ja, då tror jag att jag väljer att inte ha något snöre och en ful näsa. Ja, ser det. Ja, just titta. Är det inte snyggt det? Nej, det är klart. Snöret är ju inte så snyggt där. Det har du alldeles rätt i det. Det är inte så snyggt. Men frisyren, den måste vi fixa. Du måste ta klippa eller vill du peruk? Peruk. Ja, då ska vi se här. Här har vi någonting, förstår du? Det här fina. Passar sig modernt. Mycket modernt. Så, ska vi se. Ja, jag måste fixa till den lite grann, märker jag. Ja. Stopp! Men skräms inte så. Förlåt. Det är någonting som inte stämmer här. Någonting som inte bara stämmer. Åh, där har vi det. Att jag inte såg det med samma. Så! Men Kurt! Så, ja, tyst. Jag skapar. Det är någonting med... Ja, visst. Det är ju märkligt att man inte ser sånt. Nej, men Kurt! Så, men snäll. Så där ja. Nu är du oemotståndlig, förstår du. Kom nu, så går vi. Så magnetism, förstår du, så att de kommer att falla som käglor. Förstår du, kommer du nu höra vad du ska säga? Ja, jag har det uppskrivet här. Bra. Jag gömmer mig i buskarna där, va? Ja. Och så sätter du igång. Mm. Nej, jag är så nervös. Ja, sätt igång nu bara. Vet du vad som hände mig i morse? Vet du vad som hände mig i morse? Fortsätt. Jag steg upp och då... Klack. Det till i mig. Men det ser lustig ut. Tycker du? Men säg som vi kommer överens om. Ja. Det blubbade från magen. Nej. Bubblade. Inte blubbade.
Det ser ju jätterolig ut. Ja, men söt. Varför kan han inte säga vad vi har kommit överens om? Varför ska jag alltid misslyckas med mina kurser? Ah! Vad heter du? Linnea. Nej, det är ju jag som heter Linnea. Heter du Linnea? Ja. Nisse? Jag tycker du verkar jättegullig. Får jag posta dig på kinden? Linnea, Nisse, kan du vänta? Jag måste en sak bara. Kurt! Kurt! Vi misslyckar kurs nu igen. Misslyckar? Ja. Vadå misslyckar? Det var den bästa kurs jag någonsin har gått på. Visst, här ska du få kursavgiften. Varsågod. Du menar att ni fick kontakt? Jättekontakt? Här pussar hon. Hon pussar där. Det menar du inte? Jo. Vad glad jag blev. Hon pussade dig. Ja, visst. Jag måste tillbaka. Hej då. Oh, äntligen en lyckad kurs. Alve, här kommer jag. Varför springer han så fort? Ja, men det fattar du väl. Han ska ju köpa den runda båten, ju. Ja. Men har han fått ihop tillräckligt med pengar nu då? Ja, men det kan väl inte jag veta. Det får du ju se i nästa avsnitt. Det kommer att bli dödsspännande.